Start nummer 10, han heter Simons Willander! Start nummer 11, hon heter Adina Krej! Start nummer 12, det är Rasmus Isaksson! Start nummer 13 heter Selma Näsholm! Välkommen ner! Kom här Selma! Jättefint. Start nummer 14, Axel Kungen Svensson. Axel. Oj oj oj, vilken carvingkast. In i skidan. Axel på benen igen. Det är Filippa Rasteby! Kom här nu Filippa! Start nummer 16, Cornelia Arab! Kom här nu Cornelia! Start nummer 17 heter Elias Heidahl, kungen! Vad är Elias?